Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Och det är ju åberopat av honom själv, och då är det advokat Johan Eriksson som vill inleda. Varsågod. Ja, tack. Ja, vi ska väl börja där allting börjar. Eller kanske inte allting börjar, men gå och ta oss tillbaka till 2009. Crimecrime.se. Berätta hur du känner för det där idag. Ja, det är ju för jävligt det som har hänt. Jag har ju blivit medicinerad nu för tiden. Jag har fått ADHD, kraftigaste ADHD. Vad säger man? Mediciner? Ja, ja, de säger att jag är väldigt, väldigt kraftig och hård. Ja, på den tiden, då var jag inte med i matchen, utan jag i princip brydde jag inte med om någonting. Jag gick fort i livet. Men tack vare medicinen som jag fått, så då har man börjat fatta lite. Och tänk tillbaks och tänker på de andra som har blivit drabbade. Och det är mitt fel, alltihopa som har hänt. Och det, jag kunde inte ens erkänna förr i tiden. Men nu för tiden när man kommit till insikt med, tack vare medicinen måste jag säga. Och det har ju läkarna också sagt, att jag har fått tag på min impuls, att det är impulskänslan. Och jag har gått tillbaka till min barndom och kommit på att det, jag har varit i trubbel hela livet. Och jag börjar lägga ihop de här pusseln lite. Jo, för då tillbaka. Jag vet ju, jag var ju liksom med. Så även om du sa att det var du, så lämnade du ju någon berättelse. Ja. Det hörde till det livet man levde då man var kriminell. Jag var skärrad på det då när det hände. Jag var total chock. Jag brukar säga till mig själv att det här måste, som en tillfällig sinnesförvirring över hela den här kvällen när jag tänker efter. Det är så mycket liv, brus, jävelskap. Det hände så mycket. Det blev totalt helvete. Vi höll på med kriminalitet. Det var knark och pengar och massa kriminella aspekter inblandade här. Och vi blev skyldiga en stor jävla summa. Och allt gick åt helvete den kvällen. Så det blev totalt kaos. Men det är mina handlingar jag sitter för. Det är jag som har gjort det här. Och det är mitt fel till 100%. För jag tänkte vi skulle beröra det, om vi går tillbaka då. Rätten har ju läst handlingarna. Så för att liksom vara rak, så kan man ju förstå det som att du egentligen lurade till att få ditt straff tidsbestämt förra gången. Vad säger du om det? Ja, det kan det ju vara. Jag har inte tänkt så mycket på just de bitarna, utan jag har mer varit fast i det här, vad jag har gjort. Jo. Och mina handlingar, men visst är det så. Crimecrime.se. Jag levde inget ärligt liv då. Jag hade ingen medicin i mig, utan det var det här kriminella sättet. Ingenting spelar någon roll, det är bara kriminell. Allting handlar om kriminalitet. Och kriminella vänner, och det var häftigt. Typ. Okej, du kommer till, du döms till livstid, du kommer till Kumla. 2010 vill jag tro. Man gör en riskbedömning på dig där. Man kommer då fram till hög risk för brott inom anstalten, våld inom anstalten. Jag har aldrig gjort någon våld i anstalter, och det är väldigt, ja, det har aldrig hänt. Och jag gör alltid min makt att inte hamna i sådana situationer. Jag hamnar ju hellre i sål då, och det finns ju några rapporter på mig när det börjar osa sådana situationer, då försöker jag hellre säga något dumt för att hamna ner där. Jo, för det finns det ju. Det finns ju situationer där det verkar som att du säger något dumt. Ja. Och sen var det i början, de doserar ju min medicin. Det tar lång tid innan man kommer till rätt dos. Så att, Berätta om anstaltsvistelsen. Hur har det varit där från 2010 och framåt? Det är lång tid. Ja, det enda som är positivt är ju att jag har försökt göra alla program mot relationsvåld, mot all våld,
alla program och jag har gjort jäkla massa program och aldrig nekat någonting utan med goda vitsord och sen just medicineringen där. Och jag har tagit till mig allt och försöker verkligen ändra livet. Att det är ju, jag har ödslat bort alla de här åren och det har jag inte fattat förrän jag tog medicinen. Att det är helt meningslöst skit jag har ställt till mig och skadat andra människor och anhöriga till folk. Så jag har tänkt på deras sits, det har jag aldrig tänkt förut utan jag har försökt gå in i deras skor liksom. Och det är för jävligt. Du säger ändå Rättsmedicinalverket då hög risk för återfall i brott av allvarligt. Ja, den verkar ju hänga kvar över mig vad jag än gör för att jag kan ju omöjligt få samma människa som jag var 2010 och är det 2024 nu jag börjar tappa åren. Ja, att eftersom jag gjort allting kriminalvården och erbjuder mig alla programverksamhet, medicinering med goda vitsord från överläkare och allting, så jag tycker inte det kan stämma. Crime.se. Vad säger du själv om du skulle beskriva situationen? Vad är det du vill om nu rätten tycker jag, visst? Ja, hela min plan är ju att jag har bränt mina broar i Sverige. Jag har bara misslyckats med min sociala anpassning här. Att jag har sagt upp min svenska medborgare, jag var dubbelmedborgare. Jag sa upp den för dryga 12 år sedan. Och jag vill hem till min mamma i Finland som inte jag träffat på många år. Jag har lillebror där och massa kusiner och farbröder och släkt. Så att det är ju lättare för mig att börja om i ett land där jag aldrig gjort någonting på ett helt rent papper. Jag vill inte riva upp sår till de anhöriga. Vi ska inte behöva springa på varandra. Vi ska inte behöva ha någonting med varandra att göra. Utan det är ju bättre för mig att börja i ett land där jag aldrig har gjort något jävelskap och har inga kriminella kontakter där överhuvudtaget. Sen gick min far bort här för dryga 8 månader sedan. Och jag har bara morsan kvar. Och vi har mycket saker vi måste bearbeta från min ungdom. Om man läser handlingarna då så beskrivs det ungefär som att ditt sociala nätverk i Finland i stort skulle bestå av din mamma. Nej fan. Jag har ju 80% av min släkt på det. Och vilka har du kontakt med? Det är morsan och min lillebror mest och så lite gamla vänner som har flyttat härifrån tillbaka. Och jag ställer frågan fast den är dum. Hur upprätthåller du de här kontakterna? Ja, det är via brev också, via hemifrån. Jag får ju ringa, vet du. Så via datan och telefon. Hur ser kontaktnätet ut i Sverige då? Jag har bara en storebror kvar här i Sverige och vi har i princip noll kontakt. För att han är en vanlig familjefar och jobbar väldigt mycket. Och sen våra föräldrar var skilda när vi var små så han bodde hos min far och jag bodde hos min mor. Så vi är uppväxta åt två olika håll. Flickvän? Ja, jag har en sambo. Men det har också gått mer över till vänskap. Vi har varit ihop i 10 år ungefär nu. Hon är mer som stödperson för mig och stödjer mig på det här. Jag förklarar för henne också att jag vill ju till Finland och hon blir ju kvar här. Hon har jobb och jag kan inte tvinga en annan människa med mig dit, utan hon har hela sin sociala. Så det är mer som en annan typ av relation? Ja, det har gått mer över till vänskapsrelation och en stödperson. Vi har ändå så haft 10 år tillsammans. Hur mycket kontakter du med henne? Ja, dagligen. Vi ringer varandra. Vad betyder det för dig? Ja, det betyder ju, det är ju viktigt att ha någon att prata med och någon som tror på en och vill det bästa för. Du har inte haft någon enda egen permission? Nej. Och det är ju det som är fantastiskt att när jag söker till Finland till exempel så säger man att min sociala anpassning är bra här i Sverige, eller bättre. Och jag är inte ens medborgare i det här landet. Hur kan min sociala anpassning vara bättre här? Och jag har liksom ingen familj kvar
här borta i Sverige som jag har kontakt med. Jag har inga vänner kvar här i Sverige. De är kriminella och jag har brutit kontakten med alla dem. Mm. Och jag vill visa tydligt att jag vill börja om mitt liv. Jag vill inte hamna i någon trubbel, men det är medicinen som talar inom mig. Att, jag hade aldrig tänkt så här förr om inte jag hade blivit medicinerad. Du beskriver för mig att det där, att medicinen har påverkat din impulskontroll. Ja, det säger läkarna själva. Alltså. Ja, vad säger du själv? Ja, givetvis. För att jag har velat sluta med den här medicinen flera gånger för att känslorna har kommit fram och jag börjar tänka på anhöriga, hur de har känt sig i den här tiden. Det här jag har ställt till med och berövat dem ett barn. Och det är jävla jobbiga känslor. Och man sitter i en cell ensam i 12 timmar eller vad det nu är. Liksom. Då har man mycket tid att tänka och då mal man ju igenom de här tankarna. Och det är jobbigt att komma på att det är jag som är ansvarig för den här skiten. Jag tänkte det där som man skrev i Kumla 2010, vad av det har inträffat som man oroade sig för? Våld inom anstalten, hot mot personal eller mot liksom, att du inte skulle klara den här vistelsen. Vad är det? Är det något av det som har inträffat? Nej, inte. Som sagt, jag har några små rapporter och det är sånt liv man lever där inne att när man känner sig, hur ska man säga, maktlös mest, inte arg eller någonting, mer maktlös över situationen. Och om man nosar till sig, nu när man har med sig att det här är en farlig situation på gång, då säger jag hellre något dumt för att bli kastad i solen. Att bli isolerad istället för att börja bråka med någon. Det är din strategi? Det är min strategi. Och jag har ju folk från anstalten som är med mig här idag som har känt mig i nästan 8 år. Och de kan ju intyga att jag är ingen bråksam kille som går runt och bråkar. Och jag försöker vara schysst mot alla. Hur skulle du klara din försörjning i Finland? Du är 52. Jag har lite pengar när jag stoppar det. Och jag har runt 20 000 i anstaltskassorna. Och så får jag pratar med folk ut. Så jag får lite stöd i början. Ja, jobb då? Har du tänkt? Det finns jobb att få. Jag har, som jag sa till dig, en gammal kompis som har flyttat över. De har företag och jag har släktingar som har bondgård och lite sånt som jag är uppväxt där när jag var liten. Och sen är det ju som i Sverige också. Man måste gå igenom sitt kontaktnät och höra. Jag är inte blyg åt honom och det spelar ingen roll vad det är nu. I början liksom. Jag tänker din mamma, vilket lika bra vi berörde. När träffade du senast din mamma? Ja, det var 2009. Samma med domen? Ja, och det är ju... Hon är ju över 70 år nu och jag kan inte hjälpa min situation att jag sitter just på livstid. Att, jag vet inte hur många år jag har kvar, åren går ju. Att jag vill ju gärna träffa henne. Farsan gick ju bort, vi hann aldrig få en avsked. Och det är väldigt viktigt för min sociala anpassning att det inte slutar med pannkaka. Du, en ny uppgift då som inte förekommer i handlingarna. Du har blivit nedklassad, inte sant? Ja, förra veckan så blev jag nedklassad till klass 2. Och vart har du sett? Västervik. Mm. Och vet du någonting om? De hade en liten utbildning där också som jag har ju inte fått göra några utbildningar. Och jag får hela tiden höra att jag har livstid, men du har ju livstid. Vi kan inte göra någonting. Hade du inte bara haft livstid så kan vi göra någonting. Så jag får inte vara med i någonting liksom. Nej. Och det säger jag, men det är, tyvärr så har du livstid. Tyvärr har du livstid liksom. Men nu öppnar sig några möjligheter då? Ja, så jag sökte en 21 veckors kurs för att bli vaktmästare typ. Och ha någonting. Och det skadar ju inte. Du, när man klassas ner så gör man väl en riskbedömning, inte sant? Ja. Rimligen måste man ha gjort en annan riskbedömning. Ja, det måste man ha gjort. Eftersom man nu klassar ner dig. Ja. Ja, tack. Ja, åklagaren frågar, varsågod. Ja, hej Jova, känner igen mig? Okay. Känner igen mig? Nej. Det har gått 14 år och 9 månader sedan. Okej. Okay. Mm. Nej, jag känner inte. Jag kommer ihåg dig. Ja, jag kommer mycket inte. Väl. Ja, jag kommer inte ihåg dig. Mm. Du,
Om jag inte missminner mig då, Jova, när Rättsmedicinalverket ansåg att det var låg risk för återfall. Kommer du ihåg det? Nej, vid det här tillfället? Jag kommer inte ihåg. De kom fram till att det var låg risk för återfall då. Hur många permissioner hade du haft då? Kommer du ihåg det? Nej, jag kommer inte ihåg. Ett hundratal, kommer jag ihåg. Kan det ha varit så? Det kan du säga. Om du säger det så är det så. Ja. Och vad är det som gör att jag denna gång kan tro på vad du säger? Precis som du sa förra gången, du använde lura. Jag skulle inte vilja använda ett sånt banalt ord. Men visst fick du mig att tro, precis som Rättsmedicinalverket och ordförande för Örebro tingsrätt, att tro att vi aldrig skulle ses igen i de här omständigheterna. Och en månad därefter så mördade du din flickvän. Ja, men det är ju, det läget så tror man ju själv på gott. Men det är ju ingenting, det är ingenting som är planerat. Man går ju inte så här, om en månad så är människa död. Det är ju inget som har planerat. Nej. Utan det har ju skett och det är jävligt, jävligt tragiskt. Men det som är skillnaden den här gången. Sverige behöver inte vara oroliga för 5 öre, för jag vill inte bo här. Jag har ju visat tydligt att säga upp ett medborgarskap. Det betyder att jag är inte medborgare i det här landet. Jag kommer inte vilja vara här. Jag vill ju hem. Jag har sagt till min advokat att jag vet inte, han säger att det inte finns möjlighet, men jag är ju beredd att ta en frivillig utvisning härifrån. Han säger att det går inte att göra så. För att det jag vill ju visa på mitt sätt att när man säger upp ett medborgarskap, det betyder att jag vill inte vara i det här landet. Nej, jag har ingenting att göra. Finska kamrater då? Ha? Du säger att vi, säger du, vi som bor i Sverige med våra finska vänner då. Har de anledning att vara rädd för dig då, om du flyttar dit? Absolut inte. Inte? Jag känner ju inga kriminella i Finland, som jag sa tidigare. Jag känner inga ohederliga personer där. Jag har inget sånt kontaktnät i Finland som jag har i Sverige. Mm. Men jag har ju suttit så här många år i Sverige, så vilka är det jag umgås? Det är ju bara andra kriminella. Det är ju de jag har inlåst med. Men om du försöker argumentera då, förra gången trodde jag på dig. Ja. Och det var låg risk, ansåg Rättsmedicinalverket. Nu anser man att det är en hög risk. Och om jag förstår så har du inte haft en enda egen permission, är det så? Nu? Ja. Nej. 14 år på klass 1-anstalt. Ja, det tror jag. Okej. Och jag tror inte jag får någon permission i Sverige heller. Ja, okay. Så därför är det ganska fantastiskt när man säger att min sociala anpassning är bättre här. Mm. Hur kan det vara det? När du behöver inte argumentera kring det här målet. Jo, men jag vill ändå så säga att när man håller en människa inlåst utan några framtidsplaner. Nej. Man blir avskärmad från samhället, från människor, det här normala livet. Jag har varit på sån här 4 timmars lufthålspermission. Mm. Varje 9 månader ungefär får man ta dem. Jag kan inte använda de här korten hur man handlar. Jag kan ju ingenting. Du ber man avskärma sig, man blir ju... Jag förstår. Jag förstår, men kan du förklara varför tingsrätten ska tro på dig nu då? Du fick ju en chans där. Oh, ja. Jag är ju inte den sista heller som kommer att fela här i världen. Nej. Men det blev en allvarlig, jävligt allvarlig konsekvens. En människa har mist livet. Och det är mitt fel. Mm. Jag står för det till 100%. Jag betalar med människor här just nu. Och... förlora min egen familj. Men det är inte det som är problemet, utan jag kan inte här med ord säga till dig att det här och det här eller det här. Så det måste jag visa med handlingar. Det är handlingar som måste fram. Att inte falla in, som jag säger. Jag har ju ändrat bort allt. Jag har tagit bort det här kriminella elementen från mitt liv. Jag tar inte emot stålar. Jag tar inte emot någonting. Jag vill inte, jag river deras brev. Enda jag brevväxlar med är ju sådana jag sitter med. För att det är ju de enda jag har. Vi har ju lagar här i Sverige, man får inte ringa sina anhöriga i Finland och det är massa sådana här regler, så man får ju knappt kontakt med sin egen familj. Jag har inte träffat min mor sedan 2009, för att de har ingen körkort, de är gamla människor. Det kostar dem 15 000 att komma hit och träffa mig 4 timmar om de har tur. Att alla, vi har inte den möjligheten. Tack. Ja, då var förhöret slut. Om inte advokat Eriksson hade någon ytterligare kommentar. Nej, ingen ytterligare.